Hej allesammans, mitt namn är Isak Udén. Det är lördag idag och vi är på väg till Eslöv Skatepark. Vi är lite försenade, vi håller på att checka ut här från Lidingö Resort och Hotell. Så vi ska sticka iväg nu i ilfart mot Eslöv. Det är inte en jättestor park vi ska till idag, den är lite mindre. Och efter vi har varit här ska vi åka vidare till ett stopp till. Så imorgon blir det dubbelstopp och sen blir det mot Göteborg. Nu sitter vi i bilen och vi är på väg mot Eslöv. Och jag tänkte passa på att fråga er en fråga. Det är nämligen så, vi filmar ju videos här varje dag. Så det kommer ju bli svårare och svårare att hitta på nya saker i filmerna. Så därför vill jag att ni kommenterar där nere vad ni tycker är roligast att se. Är det när vi gör tricks? Är det när vi sitter och pratar så här? Eller är det något vi inte har gjort än som ni vill se i någon av våra videos här? Kommentera där nere så vi kan göra våra videos här ännu bättre. Så kommentera där nere så ska vi försöka göra ännu bättre videos här. Nu råkar vi komma till fel skatepark för de har tydligen två stycken i Eslöv. Så det var inte så bra, men som tur var har vi skrivit att vi ska vara framme vid 12, så det är ett tag kvar. Nu ska Armas ta fram koordinaterna till nästa park så att vi kommer rätt. Här kommer en beatbox så det blir lite nice att se bilder från Eslöv. Boom, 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 boom. Nu är vi framme här i Stehag skatepark. Det tillhör Eslövs kommun, men det var lite svårt att hitta hit, men nu är vi på plats. Gänget är redo här. Vi har en del åkare på plats här, men jag tror många har åkt fel precis som vi. Så vi får se om det dyker upp mer folk under dagen. Men om inte kommer vi få mer tid och försöka filma lite sjuka tricks. Så parken ser riktigt häftig ut. Jag tänker att vi ska gå runt och ta en titt på den. Alltså jag är riktigt taggad på att testa den här parken. Det ser än så länge ser ut som den roligaste parken hittills. Det finns boxhopp, det finns hand, step-ups, gaps. Så här tror jag vi kan göra mycket kul. Knelivet är hårt alltså. Man vaken sent på nätterna, jobbar dygnet om. Så det är inget jag rekommenderar på lång sikt, men det funkar så länge. Mitt mission idag är att bli av med bondbrännan, så tröjan har åkt av. Ni ser armarna är bruna upp hit, sen är jag kritvit. Så idag måste vi jobba lite på att få bort bondbrännan. Men värst av allt är ju Armas bränna, han ser ut som en jäkla tomat alltså. Så han är på jakt efter solkräm, vi får se om man hittar någon. Kolla, Armas har en vit t-shirt på sig. Okej, nu är det dags för en side-by-side flip här. Nu ska vi köra en helt ny tävling vi aldrig har kört förut. Man ska försöka åka så långt man kan, rakt fram, utan händer. Vi kommer börja vid linjen här. Den som kommer längst kommer vinna ett pris. Vi får se om Armas kan åka långt då. Ja, jag tror han kom lite kortare än de andra. A few moments later. Armas. Nej, det gick inte bra. När vi åker runt på de här stoppen så gör vi det i samarbete med Monkids och Dev Brains. Så vi delar ut lite såna här goodie bags så att ni ska få något när ni träffar er. Så kom och träffa oss runt om i landet. Ni kan läsa allt om min sommarturné på isakunen.se. Så hoppas jag att vi ses. Du har vunnit en ny tisha som du kan ha när du kör kickbike i sommar. Så det är värt en stor applåd. Bra jobbat. Där hade ni ett riktigt svårt trick ifrån dagens stopp. Så jag tänker vi avslutar där så ska vi åka vidare. Får vi se vart vi hamnar näst. Hur är det med dig nu då Marvin? Hur tycker du dagen har varit? Den har varit bra men jag är fett grillad just nu. Grillad? Ja, bränd alltså. Är det varmt eller? Ja, det är stekhet. Vad vill du göra nu då? Dricka vatten och bada. Se om vi kan fixa det här. Jag ska också fylla på. Är du också grillad eller? Ja. Efter en svettig dag i skateparken har det blivit dags att ta årets första utomhusbad. Så vi har stannat här på något ställe, jag tror det heter Sjöholmen, det är en sjö. Så ja, det blir årets första utomhusstopp. Är du taggad Marvin på att bada ute eller? Nej, jag är riktigt taggad, det här skulle bli så kul. Marvin har längtat hela resan efter att bada, så ja, vi har med lite picknick här. Vi har med kameran, så nu får ni följa med på en liten badutflykt.
Nu har vi badat klart för idag, så ja, jag ska ut och simma lite till. Sen så ska vi åka vidare och se vart vi ska sova i natt. Var det skönt, Armas? Nej. Jag tyckte det var riktigt skönt faktiskt. Kör oss så länge. En dinosaurie! Okej, nu har vi checkat in på en camping här och det känns faktiskt skönt för vi kommer leva slap life ikväll. Det var ju faktiskt det som var tanken från början med hela den här turnén, att bo i släpet. Men sen hamnade vi på hotell och resort nu 2 nätter och så fick vi bo hos en familj en natt. Så ja, det har inte blivit så mycket slap life som vi hade hoppats på. Men nu är vi tillbaka i släpet, så jag ser faktiskt fram emot en mysig kväll där nu. Vad känner du, Marvin? Det ser underbart ut, så jag tror det kommer vara riktigt kul här. Vad säger du om slap life? Är du sugen? Ja, så det är lite kallt att redigera, men annars är det ganska vibigt. Vad ska vi göra nu då, Marvin? Nu ska vi checka in lite. Jag var där förra månaden i Norrköping. Ja, okej. Okay. Hugo. Ja, Hugo. Ja, alltså den är så bäst. Alltså, det är en diskotek. Tar de upp gamla gubbar där? Ja, det gör de då faktiskt. Ja. Du kan också, 25 år i pott. Tror du de verkligen på att du var så ung? Han kom in på 18. Ja, exakt. Vi ses imorgon. Ja, vi gör det. Hej då. Ha det så bra. Första gången någonsin jag äter en calzone. Nu har jag ätit mitt livs första calzone. Jag har aldrig någonsin ätit en calzone förut, så det var första gången och det var en bra upplevelse. Sveriges bästa pizzabagare från 2003 bakade min pizza. Så ja, riktigt trevlig personal här och riktigt god pizza. Nu ska vi bygga camp här för vi lever släp life. Det känns faktiskt riktigt lyxigt att vara tillbaks. Man får uppleva så fina platser när man åker runt med släp här. Så den här campingen hittade jag i den där appen som jag har. Den heter Park for Night. Så ja, jag bara sökte på campingar eller på platser man kan ställa sig med van då, i närheten av Hässleholm. Och så hittade jag det här. Och nu har vi hamnat här. Nu ska vi bygga upp vårt camp för natten, klippa lite film, ha lite trevligt. Så ja, vi kör vidare med det. Okej, nu är det kolsvart ute och vi lever slap life. Det börjar bli lite kallt nu, det är ungefär 13 grader ute. Men vi står i förtältet nu. Och Armas sitter här och klipper ihop filmen som kommer komma upp imorgon. Marvin, han är med och håller ställningarna. Så nu ska vi väl börja dra oss in i släpet här. Så det vi gör på kvällen, när vi går in i släpet, vi drar ju undan duschdraperiet så vi kommer in. Så vi kommer ju sova här. Och det vi gör är att vi drar upp luckan. Vi kom på ett sätt så man kan stänga luckan inifrån. Och då blir det faktiskt inte jättekallt här inne. För första natten var det hur kallt som helst. Och det blåste rätt in. Kändes som allt bara skulle blåsa iväg. Men nu när vi stänger luckan så blir det ganska varmt här. Och ja, då sover man bra. Sängarna är sköna. Så länge man håller temperaturen och det inte blåser och är massa ljud så sover man riktigt bra. Men jag tänkte vi ska avsluta den här videon här för klockan är ungefär 12 nu. Det börjar bli lite för mörkt för att filma. Så Marvin, du får säga de magiska orden. Först ska jag bara säga tack för att ni har kollat idag. Glöm inte gilla och dela videon och prenumerera. Nu lämnar jag över ordet till Mr. M. Jag måste bara säga en jäkligt kul grej innan som vi måste filma. Kolla mina ben om det syns. Ja, kolla Marvins ben efter idag. Ser ni hans sjuka bränna? Han satt på något jättekonstigt sätt på en läktare i parken vi var i. Så han har fått som 2 röda fläckar på knäna för att det var bara där solen kom åt och resten vart skugga. Så Marvin har snyggaste brännan hittills. Jag är helt tomatröd eftersom jag körde utan tröja idag. Men förhoppningsvis får jag lite snygg bränna nu så jag är snygg när jag kommer hem till min flickvän. Men ja, nu får du säga magiska orden. Hej då.